Det är väldigt enkelt för det här spelet har tre tangenter som man använder. Vill du... Det stämmer. Du spelar med kontroller eller med tangentbord? Jag kör med. Yes. Vad händer när man trycker E6 gånger? Talet. Händer någonting då? Jag frågar dig, det är du. Jag tror inte, jag tycker vi testar. Det här spelet är en rymdopera. Man är någon sorts könlös varelse som är kapten för ett rymdskepp. Har hamnat i en okänd dimension. Och tappat resten av sin besättning. Jag gick förbi hela backstoryn, så ni får lita på mig. Det man gör är alltså, man har liksom tre tangenter, höger, vänster, B switchar. Över till. Man kan falla lite åt olika håll. När man väl är i luften kan man inte röra sig. Allt i den här dimensionen dödar en. Och man har som mål att hitta sin besättning. Gå tillbaka igen och hitta såna här fina trinket som inte gör någonting. Är det Explore for Dead som gör det? Ja! Förlåt. Jag har... Det finns en counter på det. Det här spelet går väldigt mycket ut på att dö. Det är liksom, det är större delen av poängen. Man dör många gånger. Tills man tröttnar. Två gånger för mycket. Två gånger för mycket. Jag dog en gång. En gång. Jag kommer tillbaka till det här C-et. Senaste C-et man har träffat. Det är allt som händer. Det är väldigt... Jag menar mera just det. Varje gång jag dör. Jag har råkat lova att för varje gång jag dör i det här spelet under den här timmen så ska jag donera en krona. Till vad? Till spelskapet. Träffa en. Jag var lite osäker på vad du skrattade. Nej, det var träffen. Det här är vårt universum. Det är liksom... Jag tror det är typ 400 rum eller något. Alla rum är... Ser ut så här. Jag läste om vad fan det är universum. Jag tror att... Troidalt. För man går längst ner. Man... Nej. Bara när man träffar mig. Jag har spelat igenom det här några gånger nu och jag har kommit upp i typ 3-4-500 dödsfall. Bara så ni vet liksom vad man har väntat. Det kommer se ut så här. Grejen med det här spelet är att, alltså... Det är väldigt tacksamt att dö. Det är ingen konsekvens än att man kommer tillbaka till början av rummet typ. Så det tycker jag är jävligt skönt, för pusslen kan vara ganska svåra att liksom få in tajmingen på. Jag tänkte lite kontrast till Dark Souls. Där man ju dör jävligt ofta, men typ fick större konsekvenser. Jag tycker det här är mycket mer nybörjarvänligt. Samtidigt som man liksom kan sitta med ett rum i en halvtimme och bara liksom fucking dö hela tiden. Tills man vill. Och sen, precis.
Fast det verkliga livet så slipper man starta om från början. Okej, jag försöker spara lite tid här, men vi har alltså... Vi har träffat vår första crewmember, Violet. Violet. Väldigt... vi har fyra till i vår crew som vi ska rädda. De finns här någonstans. Vi är skeppet och det här är rosa. Det vi var i förut var gult, resten är outforskat. Så vi ska börja utforska. Det här är liksom resten av universet som är... inte tillhör någon särskild crew member. Vad finns det? Kommer vi lite närmare. Jag utgår från att de här människor, det är lite, jag är lite osäker på om de är könade eller inte, för de har så här konstiga namn. Vår kapten heter Viridian, som jag liksom inte vet om det var något könat. Viridian? Ja. Ja, det är en färg. Men vi har ju Violet som är ett färg också. Som är en färg också. I alla fall, vi har typ två kännande karaktärer som alltså som är uttryckligen kön, alltså de är kvinnor. Typ så. Typ så. Alltså, jag vet inte om det är meningen att man ska utgå från att man drar med. Det känns rätt. Vad känner du för att spela på Pokémon? Nej. Alltså, Pokémon är inte så jävla kul, förlåt. Jag vet att det är en kontroversiell åsikt, men jag... Nej, jag tänker inte. Ja. Jag är alltså tacksam för att du inte gör det. Eller... bra musik annars också. Vi har räddat en eller två.
Det är lite olika så här, teman på varje person. Förut var det här stora tornet. Och den nu är det konstiga linjer som switchar. Ja, fick man upp. Ja, heter det så? Magnus Paulsson. Magnus Paulsson. Magnus Paulsson. Magnus Paulsson. Jag tror han har ett tisslan också. Ja, jag tror det är Malen Paulsson. Det sämsta är Vene Vidovic i rummet som jag kommer att spela sen. Jag blir ner. Det är också det bästa med spelet. Det är faktiskt sant. Det tog mig typ... Det tog mig timmar. Nej, det tog mig en timme att klara det förra. Och det är helt onödigt. Det är inte liksom meningsfullt i storyn. Man rör sig en meter framåt i spelet. Vända tillbaka lite. När man dör som fan. På det äget. Det är första delen som är vi inte för. Vänta. Det är inte en komplimang från dig va? Nej. Nej. Nej, jag kommer inte samla. Jag kommer samla några. Får du samla några? Nej. Alla. Man låser upp ett hemligt rum. Och det är typ det som händer. Det finns inte så mycket i det rummet. Men det är coolt. Det är samma sak. Det är inte Pokémons. Jag har inte låst upp det sen, namn. Men det är... Ja, tack. Mycket bättre. Du hörde, hade du körkort? Jag har faktiskt hela barnen. What? Har man kort för det? Ja, det är det. Fan. Var det här mellanstadiet för också? Baseball, tror jag spelar inte faktiskt. Det heller. Lite bättre. Det är det senaste skärmen. Ja. Okej, nu har vi räddat någon grön person, men...
heter det? Plot twist. Fucking så. Plot twist. Plot twist. Det händer något. Vi har inte räddat dem. Vi måste rädda dem igen. Så det är lite djup story i det här spelet. Ni verkar trötta. Ja, jag är det. Jag vill säga att jag har gjort mig själv. Jag vill inte ha piss! Jag måste jävla piss. Sju gånger hittills. Ja, ska jag dö två gånger till? Utan vapen. Var det pressat? Jag tror det stod utan vatten. Nej, men jag tror det. Man kan vara. Ja, men alltså, nu menar jag vad som faktiskt stod. Ja, du bad det. Vad som faktiskt stod. Har vi det här rummet. Ja, då blir det utan vatten. Det här rummet är det värsta som finns. Förutom en vid 20. Grejen med den här människan man styr att den går bara ner med på marken. Den fattar inte att saker är farliga så man ska liksom styra den. Okay. Gjorde jag nu ska jag tillbaka. Det dog så jag får göra någonting igen. Man ska liksom över så. Gå över den där personen. Gå tillbaka själv och gå över igen. Och varje gång så kommer man dö av med klantighet. Jag lovar att det kommer till 420. Guess what the FM bestämmer. Alltså beskrivningen att det är fail fucker är inget. Sant. För en gångs skull så är mina misslyckanden och klantigheter till förmån för någon. Det är en jävligt bullshit grej att säga. Jag har sett en skott i ett tar också. Ahlberg, det är hälsat att det är hälsat. Tack. Det är den vanliga reaktionen jag får på min förmåga. Nu är han glad.
följeslagare är på sämre med. Ja, det är rätt reaktion för spelet. Ja. Bullshit. Okej. Två stycken. Det är halvvägs. Spel. Hur många är det? Skulle inte dit. Det kan vara nära 88. Vi är 5 ifrån ett roligt tal. Det är ändå ganska bra. Alltså... Tycker jag det förstör stämningen lite. Skulle inte ens hitta. Jag kommer styra piltangenten och de kommer styra det. Jag vet inte om ni har märkt att det kanske krävs lite koordination av dem på. För att inte dö mer än jag dör idag. Jag har inte märkt. Nu känns det bättre. Okej, nästa grej. Någon sorts teleporterings... Nu går rummen, nu övergår rummen till att vara... Det här är typ cylindriskt genomskrikt när man faller igenom denna hållet. Jag läser på om det här. Ja, jag märkte det. Det kunde jävligt mycket om bluegrass, så det är okej.
hoppas andra Martin är vaken. Aglita tror jag att han gillar inte. Han skulle skaffa den med en i sanden. Ska du? Jag har allvarligt glömt bort den här. Jo, fan, man ska ner dit. Ja, alla drar något om. Ja. Säg något historiskt. Hopps, lugn. Även, jag vet inte vem Bala är. Ja, de finns bara här. Det är inte listan. Men det är inte orientering med sådär, det är så typiskt. Nej, jag har sett fan VM-orientering. Ja, man kan ta köpa. Vad fan är du för historiker? Jag tyder inte en idrottshistoriker. Vad fan är det? Ja, jag kan fatta. Ah, fuck. Jag hatar det här rummet också för. Jag hatar nästan alla rummet. Nej, jag älskar det. Men det är som en David. Jag gillar ju det. Men jag gillar bara ingenting om dig. Förlåt. Mm. Även ett rum med titeln That's Why I Had to Kill You. Det är en dude också. Ja, den här kännas också. Om man är hans dude har kännat. Jag förbereder på en plot twist.
många twistar och törnar i spelet. Till exempel nu. Om man räddar en person så räddar man den inte. Det är lite återkommande tema. Det här är också ett tillfälle att dö många gånger. Ska jag överleva här i 60 sekunder? Det sparas var 50 sekunder som tur. Men... det räcker liksom att sparas var 50 sekunder. Man dör ganska bra som det. Jag skulle kanske behöva tänka efter lite om jag hade spelat på Left 4 Dead. Jag tror att det kan hota. Men bland både rymd och uppror, ja. Det här är världens bästa. Rymd och uppror i London. Vad spårar du? Jag har inte spelat... Det finns väl någon typ mod som är Hitchhiker's Guide to the Galaxy. Officiellt. Ja, men typ något speciellt. Den här kan mods. Ale. Är det någonting om mods? Vi säger att det finns något sånt. Jag har inte spelat det. Men jag vill inte göra ett utlåtande innan jag har det. Det är om världens bästa vinner. Mm. Vad tycker du, Micke? Vad är världens bästa vinner? Kan det vara så att jag tror jag kan ana svaret? Kan det vara Euro Truck Simulator 2? Ah, shit. Bra svar. Ja. Nej, vad säger Tony också? Att det inte är en simulator? Säger att Theo PS2 inte är en simulator? Det är en Tony Hawk simulator. Ja, fast jag spelade Tony. Aha. Vem var det som skulle matcha mina... Hållberg V. Vi är uppe i 150 kronor nu. Det kommer inte vara en här från slutsumman. Thank you.
heter Theo. Theo Sad Boy Crew. Vad? Kär Emil som inte är här. Han är på väg i alla fall. Nu kommer det när jag har donerat mot Vene Vidovici. Vi ser toppen här. Det är en bit ner till botten. Vi ska alltså ta oss upp för det på höger sidan för att komma åt den där trinketen. Vi är här borta. Och givetvis kan inte vår gubbe hoppa. Vårt gubbe, vår person. Karaktär. Jag tänkte att det var dags för några riktiga spel nu, för att det är andra spel, så
Tog till mig på något sätt. Long Will Live the Queen är en visuell novell, eller hur? Det är en visuell novell slash visual adventure, som man kan säga. Innebär det pedoshit? Nej, absolut ingen pedoshit. Bara serious game stuff. Okej. Nej, det är inte... Ah, shit. Yes. What? Yes. Det brukar ta mig typ 50 döda. Är man döda? 50 försök. Så jag ligger lite ahead of the curve. Eventuellt kommer inte det hålla i sig. Jag tror hon väntar till sig att hon blir fin. Vi har ju faktiskt lagar mot det här i Sverige. Lagar kan röra mig. De här dödarna är kära till min kompis som matchar mina nation. Kolla det. Nej, inte 150. 200. Om vi inte når 400 cykler så kan jag nå vad den är. Okej. Det där är vår sista karaktär. Det här går lite snabbt. Vi får se vad som händer. Nej. Det är en plot twist. Mm. Det väntar du inte va? Jag ber om ursäkt. Ja.
Tror det. Ja. Antagligen är det folk som lämnat datorn på när de dragit någonstans. Försynt att ändra, men en del personer säger att det är för bra musik. Man kan höra. Okej. Okay. Man kan höra vad du säger när vi har med. Ja, okej, man hör inte dem. Men det är bara Micke som pratar där bak. Ja. Alltså... Jag tror det är att föredra. Nej, det är... Absolut inget snällt. Det känns varmt och trevligt. Ja. Jag hade hoppats att det fanns någon rapport eller statligt. Ja. Jag vill bara nämna att jag är före detta statlig tjänsteman. Jag älskar det. Jag är inte ens före detta statlig tjänsteman, för jag slutar inte förrän i slutet av månaden. Så att... Nej, det är sant. Man är alltid statlig tjänsteman. Ja, jag älskar det, Falberg. Sorry. Oj, sorry igen. Ah, shit. Jag kanske inte har sagt det. Grejen är att jag har lovat att donera 1 krona för död i det här spelet. Och Falberg V har lovat att matcha mig. Vilket kanske inte var så jävla klokt i eftertanke. Allvarligt. Så jag kan inte ta till mig det. Närmast slutet nu i alla fall. Jag har typ destabiliserat någonting i dimensionen. Jag ska fly. Det är inte lång tid kvar. Håll ut. Håll ut Falberg V särskilt. Det är inte så många döder kvar heller.
något tiotal kanske. Kronor, vad blev det? Yes. Det är typ hälften mitt gamla rekord. Mot jag var stanky. Är det 1000 spänn som är gränsen för det? Va? 1000 spänn som är gränsen för det? Det är per 100 lapp. Det är för påbörjat han är. Det är för avslutat. Två. Credits. Vackra credits. Eric Avna, just det, jag glömde bort vad människan som heter. Det är, han har gjort ett en Flappy Bird-klon som är sjukt irriterande. Jag älskar den också. Googla på den. En Flappy Bird-klon. Som Terry Kavanagh har gjort. Alright. Ja. Thank you. Yes. 4 minuter kvar. Då ska vi se. Då är det dags för ett spel vi har väntat länge på. Du har väntat länge på det. Jag har väntat. Hela mitt liv på det här, kanske.